Är ni en lycklig familj? Ja, absolut. Ja, Visst att det är fint här på gården. såklart. Har du någon mer fråga sådär? Är det någon fråga eller? Ja. Ja, det är då jag som är Marita. Jag är mamman i familjen då. Det är jag som får ta hand om allting i huset och städa stallet och fixa med hästarna och fåren och ja, så. Ja. Yeah. Back to work, yeah. Ja, maten är klar. Åh, vad bra. Alltså, det är alldeles för tyst här inne. Jag vill igång den här radion. Gott till morsan. Ja, men det blir jättegott. Igår så är det verkligen skitgott. Ska vi ha lite? Är det här mitt i? Ja. Jag vill inte ha. Vad är det för fel? Det är väl jättegott? Det är svingott morsan. Alltså det är verkligen skitgott. Ja. Alltså typ alla äter så gott. Det är fint att någon uppskattar maten, men Ja. tänker du äta det där? Som Miranda käkar bara. Men så är det bara skitgott. Kom hit nu flickan. Ja, kom igen nu lilla flickan. Kom igen. Kom igen, nu kan vi gå upp. Nej, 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 fy på det. Kom igen, vi går upp och rider. Ja! Vi går upp och rider! Ja, ja. Ja, vi Nej, går ut och... Vi går Nej. ut och rider. Vi går ut Va? och... Nej. Måste jag följa med? Ja. Men Fan! nej. Jag vill ju inte! Ungar! Ungar, vad gör ni? Kom igen nu, flickan. Ja, det var fint gjort där. Pappa, ljudpallen! Åh, jag kommer! Där har du. Jag kan själv. Ja, Vad fan jättefint. är det för huvudet? Jättefint. Du sitter ju bak och fram. Ja, du klarar det. Alltså dum är. Ja, hur ska jag veta det då? Ja! Wow. Ja!